Ja, jag tänkte visa hur man kan mäta upp graderna på sin impeller om man har fått en smäll eller bara reta eller ska göra om helt enkelt. Det behövs som finns på bordet: tuschpenna, sax, gradskiva har jag skrivit ut från nätet, kommer att finnas med för nedladdning på jetskinsweden.se, och genomskinlig plast. I detta fall har jag använt overheadplast som jag har förlängt just för att den ska räcka runt impellern. En vanlig A4 räcker inte till. Det jag sen gör, markerar upp impeller varje vinge med nummer. Tar man filmen och drar runt den runt det här sättet. Sen tejpar. Sen drar man helt enkelt tuschstreck efter hur bladet går. Sen ska man markera med den siffran på det bladet som är, så man vet om man ska hitta en defekt eller annat. Ja, då har vi ju klart ritning och dags att dra upp det här. Så då har vi ju alla bladen här. Det vi kan göra nu, det är ju så att vi klipper isär de här och lägger dem på varandra, så kommer vi se hur lika de är. Sen kan vi mäta graderna sen i nästa moment på gradskivan vi har. Klipper man får med hela linjen. Så där, samma sak där. Så där. Så tar vi bara den vita sidan. Lägger kant i kant på den. Sen har vi trean. Ser man där, även om linjen inte är spikrak, att det är en viss skillnad på ettan och trean. Så kan man lägga på tvåan också. Då ser vi att vinkeln på nummer 1 är aningen annorlunda, trots att inte linjen är helt rakt. Om man använder linjal, lägger från punkt 1 till 1, så ser man ju hur impellern har en viss böjd form. Jag ska försöka visa hur vi mäter in utgående grader på impellern då. Och då är ju det här ingående, i och med att impellerns övre är ju ingående och den nedre är utgående. Jag har gjort ett streck där avvikelsen nu, ni ser hur böjd linjen är. Nu hade jag lite tjock penna, det går smidigare om att ha en så tunn penna som möjligt. Ta helt enkelt och lägger spetsen i mitten och den här längs linjen så det blir alldeles rakt som det var. Se att den här är 17 grader. Sen ska jag mäta den andra ingående. Dra ner den hit. Kryssa. Och se till att den ligger helt rakt. Den här linjen också. Och kolla den här linjen och se att det går på 10 grader. Så det här är en 10-17 om jag ska gå efter vad jag just uppmätt. Så kan ni mäta ingående och utgående grader på er impeller.